33-åriga Sami Skitz från Helsingborg ska ha börjat sin kriminella karriär som inbrottstjuv. Han ska även vara en riktigt bra bil- och motorcykelförare. Sami är uppvuxen i Adolfsberg i Helsingborg med två yngre bröder, Amin och Karim. I tidig ålder blev han uppmärksammad av polis såsom aktiv med narkotikaförsäljning på gatunivå. Första domen så riktades mot honom 2007 där han är dömd för grövre brottslighet, bland annat vapenbrott. 2009 dömdes Sami för grov misshandel samt människorov. Sami har fram till 2016 blivit flertalet gånger dömd för olika brott, sammanlagt 41 avsnitt. Enligt polisens underrättelsetjänst har Sami ledande roll i ett kriminellt nätverk som utgår från Helsingborg. Det kriminella nätverket hänvisas ofta i dagligt tal som maffian på AD eller bröderna och liknande. Sami har enligt uppgift ett brett kontaktnät bland de kriminella och har vid flera tillfällen observerats med personer som är dömda för grov kriminalitet. Sami uppges vid 2010-tiden ha kopplingar till Black Cobra i Helsingborg, gatugänget som startades i Danmark. Det är 5 september 2010 klockan 8 på en söndagskväll mellan Kustgatan och Lyckbäcksgatan på en parkeringsplats i Rå i Helsingborg. Något form av bråk sker och det kommer in larm om skottlossning. Väl på plats är ingen kvar, men polisen hittar tomhylsor och blodspår. Senare hittades också en moped MC med skottskador och blodfläckar. 3 män kommer senare på kvällen in till Helsingborgs lasarett. 2 av dem hade knivskador, den tredje som är Sami Skitz har blivit skottskadad i huvudet med ett hagelgevär. Alla 3 var allvarligt skadade men klarade sig. Sami klarade sig mirakulöst trots att han hade blivit skjuten i huvudet med ett hagelgevär på grund av att han hade på sin MC-hjälm när han blev skjuten. Denna händelse sägs vara mellan albaner och Black Cobra. Den 3 juni 2012 så ligger färjan Hamlet vid kaj i Helsingborgs hamn och hade precis tömts på passagerarna från Danmark när rånarna slog till mot växlingskontoret ombord strax före klockan 19:20 på söndagskvällen. Timingen var perfekt eftersom Hamlet ännu inte börjat släppa ombord bilarna som skulle åka med den vändande turen till Helsingör. Maskerade med svarta motorcykelhjälmar med mörka visir och beväpnade med en AK4 och en pistol stegade de båda rådarna fram mot växlingskontoret. De tvingade till sig en okänd summa pengar och sprang snabbt ner till bildäck där de hade motorcykel. Enligt personal på Hamlet avlossade rånarna flera varningsskott, varav minst ett skott ner mot bildäcket. Rånarna körde sedan i hög hastighet av färjan på motorcykeln och tog sedan en oväntad väg ut från terminalområdet. I den smala passagen mellan Hotell Marina Plaza och knutpunkten hade rånarna i förväg klippt upp ett hål i staketet som löper runt området. Från färjan är det bara drygt 50 meter till passagen och rånarna lyckades sedan försvinna i trafikvimlet långt innan den första polispatrullen kom till färjeterminalen. Enligt vittnesuppgifter väntade medhjälpare på en moped när de 2 rånarna på motorcykel körde ut genom hålet i staketet. Ingen fälls för det spektakulära rånet, men Sami Skitz är huvudmisstänkt av polisen. Efter rånet 2012 börjar Sami Skitz umgås mer med Nermin och den så kallade M-falangen från Malmö. Samtidigt ska en rival, Bestnik i Helsingborg, vara nära K-falangen i Malmö. M- och K-falangen är mitt uppe i ett våldsamt och blodigt gangsterkrig i Malmö. 24 juni 2013. Klockan var strax innan 9 på kvällen den 24 juni 2013. På nuvarande Söderskolan i Helsingborg hade flera personer samlats, både vuxna och barn. På en liten plan med konstgräs pågick en fotbollsmatch. Sami Skitz spelar fotboll när 2 män närmar sig planen norrifrån. En är beväpnad med en kulsprutpistol kaliber 7,65. Båda skyttarna avlossar en stor mängd skott mot Sami på fotbollsplanen. Minst 14 stycken. Sami, medan han blir beskjuten, går mot sidan av fotbollsplanen där han gömt ett vapen under sin tröja. Sami skjuter tillbaka och avlossar minst ett skott mot skyttarna, vilket man tydligt kan se på övervakningsbilderna. Det hittas kulor över ett stort område, bland annat i ett cykelförråd och i en gungställning. Enligt polisen ska en då 25-årig man samt Bestnik vara skyttarna. Den 25-åriga mannen erkände att han hade skjutit 14 skott med en k-pist. Trots att händelsen fångades på film friades 25-åringen.
Vid en husrannsakan fann polisen en pistol och ett magasin med 11 skott i 25-åringens garderob. 13 november 2013. Polisen larmades vid 1:30 på natten om att skottlossning hörts i centrala Helsingborg. När polisen kom till platsen fann de en 26-årig man som hade skjutits utomhus. Det är Besnik som har skjutits ihjäl med 7 skott. Mordet är olöst, men polisens utpekat huvudmisstänkta för detta mord, både som ansvariga samt skytt, är Sami och Nermin från M-falangen. Enligt uppgifter är det här mordet början till det som sedan blir Adolfsbergsnätverket, och Sami uppges börja ta ett krafttag om Helsingborg. 4 oktober 2015. Larmet om skottlossningen i en villa på Rå i Helsingborg inkom vid 22:59 på söndagskvällen. Efter att polisen kunnat säkra platsen skickades ambulansen fram till villan. Personalen började ta hand om en svårt skottskadad man i 30-årsåldern som befann sig inne i bostaden. Men mannens liv gick inte att rädda och han avled på sjukhuset. Gärningsmannen ska ha stått i buskarna i trädgården utanför villan medan offret satt och tittade på TV. Skotten är avlossade utifrån in genom fönsterrutan och offret träffades av flera skott. Den döda mannen är känd av polisen sedan tidigare. Det visade sig vara ingen mindre än samma person som sköt Sami i huvudet med hagelgevär 5 år tidigare. Sami är utpekad och huvudmisstänkt av polisen för detta mord. Efter detta så enligt uppgifter uppger Sami och Adolfsbergsnätverket ha ett järngrepp på Helsingborg. De styr narkotikahandeln totalt och satte priset på drogerna på marknaden som alla var tvungna att följa. Ingen säljer gram eller kilon under ett visst satt pris, och skulle man göra det så kommer konsekvenserna snabbt och skoningslöst. 16 augusti 2017. På kvällen den 16 augusti 2017 befann sig målsäganden AH och några av hans kamrater i parken vid Furutorpsplatsen, kallad GA-parken, i centrala Helsingborg. Cirka klockan 22:00 kommer Skits på motorcykel och parkerar i närheten av där de befann sig. Sami tar kontakt med AH och hans kamrater och någon form av diskussion uppstår. Därefter lämnar Sami Skits parken på motorcykel. En kort stund därefter återkommer Sami gående tillsammans med ytterligare en person. Cirka klockan 22:30 avlossas flera skott med automatvapen mot målsäganden AH som träffas med flera skott och får livshotande skador. Skytten har pekats ut som Sami Skits av vittnen. Forensiskt spår, DNA, finns från Sami på en hylsa som anträffas på brottsplatsen. Flera andra personer vistade sig kring målsäganden och det var mörkt ute. Detta innebar en risk för att även andra skulle komma till skada. Efter att ha avlossat skotten hotar Sami 2 av målsägandens kamrater genom att rikta vapnet mot dem. Offret träffas med 6 skott, alla i benen. 4 skott i högerbenet, där 2 stannar kvar i benet, och 2 i vänsterbenet, som har gått rakt igenom. Ett vittne beskriver händelsen så här. Innan skjutningen, alltså vi satt där i parken. Sen det kom en motorcykel, de var blå och vit färg. Han parkerade, sen min vän, han som blev skjuten, han gick och pratade med han. Sen de började tjafsa och han körde iväg. Efter typ 15-20 minuter han kom tillbaka men utan motorcykel. Han gick och så han kom ut för han var, vad heter det, det fanns långt gräs och de var 2 stycken. De kom ut direkt, de sköt på han. Sen sprang de mot Närlunda. 18 oktober 2017. Den 18 oktober 2017 placerade en person en frysväska innehållande en bomb utanför polishusets entré i Helsingborg. Explosionen som följde orsakade stora materiella skador på polishuset och tryckvågen krossade glasrutor på flera av husen runt omkring. Sami Skits misstänks ha hanterat och transporterat en frysväska med sprängmedel som senare användes vid sprängningen. Det är även bevisat att en 23-årig man varit delaktig då man funnit rester av sprängmedel på en motorcykel i mannens förråd och på en jacka i hans hem. Den tredje mannen har pekats ut som den person som syns på övervakningskameran när han placerar bomben vid polishuset. Det har rört sig om en mycket kraftig sprängladdning riktad mot polisen som är en grundläggande samhällsfunktion. Det har också funnits en stor risk för att personskador skulle uppstå. Detta gör att brotten har ett högt straffvärde. Sami blir utpekat senare av en avhoppare för det här brottet.
3 bröder. 13 januari 2018. Klockan 22.06 på fredagskvällen fick polisen flera samtal från Närlunda i Helsingborg om att det hade skett en skottlossning på Närlundavägen. Minst 5 skott hade avlossats och när polisen kom fram till brottsplatsen låg 2 män på marken. En 23-årig man hade avlidit medan en 22-årig man fördes till sjukhus med allvarliga skador, men överlever. Motivet sägs vara oklart, men bägge offer ska ha ingått i Adolfsbergsnätverket och någon intern dispyt ska ha uppstått. Sami anses ligga bakom då han blir utpekad av en avhoppare. 12 februari 2018. Polisen fick larmet klockan 21.43. Skottlossningen ska ha ägt rum vid Domaregatan i området Elineberg i Helsingborg. När polisen åkte dit hittades en man i 20-årsåldern med flera allvarliga skottskador i närheten. Den unga mannen blev alltså skjuten och allvarligt skadad mindre än 30 dagar efter hans bror blivit ihjälskjuten. 2 bröder skjutna, en död och en allvarligt skadad. Sami är utpekad misstänkt av polisen. 28 december 2018. Larmet om detonationen i Landskrona inkom strax efter 01 natten till fredag. Polis och räddningstjänst skickades till platsen där de kunde konstatera att flera bilar och fastigheter har skadats samt betecknat det som en kraftig detonation. En entrédörr till ett flerfamiljshus ska ha skadats samt 3 bilar och skyltfönster i en fastighet som ligger mitt emot. I samband med händelsen inträffade en trafikolycka i Landskrona när en bil voltade av vägen och 2 personer sprang från platsen. En hundpatrull tar direkt upp ett spår efter mannen som flytt österut och spåret går upp för en trappa och ovanför denna anträffar hunden och markerar en tappad sko. Till slut kommer hundföraren upp för en brant vall mot en åker. Här anträffas en person som ligger i grönskan och försöker gömma sig. Sami Skits grips alltså några 100 meter norr om olycksplatsen ute i terrängen. Sami klagade över smärtor i huvudet där han hade en mindre bula och en mindre sårskada. Sami uppgav flera gånger att han suttit i bilens baksäte och inte haft bälte på sig. Sami ska enligt egen utsago slungats fram i bilens främre passagerarsäte vid krocken och då skadat sitt huvud. Efter Sami och den andra mannen blir gripen och häktad nära slutet av 2018 och det kriminella nätverk som Sami Skits styrt innan fängelsedomen anses nu av polisen kontrolleras av hans yngre bror Amin. 21 maj 2020. Strax efter klockan 23 på onsdagskvällen den 21 maj 2020 så stod den tredje brodern, 22 år gammal, och väntade på en person på en parkeringsplats. Larmet till polisen om skottlossning kom cirka klockan 23.23 och vittnen har sett en moped med 2 män. Mördarna ska ha kommit på en moped och skjutit offret när han stod bredvid sin bil. Först kom 6 skott och därefter dröjde det ett par sekunder och så kom ytterligare 2. Sedan hördes en ny serie skott på uppskattningsvis 6 igen enligt vittnen. Man tror att offret har goas och när polisen kom till platsen låg 22-åringen på marken vid sidan om sin bil och var då skjuten på flera ställen i kroppen och i huvudet. Även 22-åringens bil beskrivs av vittnen som sönderskjuten. 3 bröder har alltså skjutits, 2 döda och en allvarligt skadad. Enligt uppgifter så ska skottlossningarna mot de 2 andra bröderna efter första mordet handlat om att förhindra att de tar ut hämnd i framtiden. Adolfsbergsnätverket anses ligga bakom detta. 7 mars 2021. Den 18-åriga systern till de 3 tidigare nämnda bröderna blir grovt misshandlad av Samis yngre bröder efter ett tjafs. Båda bröderna döms till 1 års fängelse för misshandel och olaga hot. Amin döms sedan under 2022 till fängelse igen i 6 år och 8 månader för grovt narkotikabrott. Den yngsta brodern Karim har en månad tidigare också dömts till fängelse i 3 år och 9 månader för försök respektive anstiftan till allmänfarlig ödeläggelse och därutöver penningtvätt. Adolfsbergsgänget har dominerat Helsingborgs undre värld i många år. I princip alla mord som har skett under ett decennium i staden anses de ligga bakom. Mitten av 2020 bedömer myndigheter att Adolfsbergsgänget blivit ett så stort problem i Helsingborg att man tar till ett av de kraftigaste medel man har för att komma åt nätverket.
Det nationella operativa rådet bestämmer att en särskild satsning ska genomföras. Då inleddes en stor operation med målet att knäcka nätverket. Under våren 2022 börjar resultaten bli tydliga. Gängmedlemmar har åtalats för mordförsök, sprängdåd och stora narkotikapartier. Sami Skitz blir 2019 dömd till 4 års fängelse för allmänfarlig skadegörelse i Landskrona, där en bomb hade placerats vid en fastighet som exploderade med stor förödelse som resultat. Skitz blev placerad på anstalten Fenix i Kumla efter en bedömning av kriminalvården. I slutet av 2020 döms Sami för mordförsöket till Furutorpsparken 2017 till 10 års fängelse. I juni 2022 döms Sami Skitz återigen till fängelse i 7 år tillsammans med en annan man för medhjälp till allmänfarlig ödeläggelse, grovt brott samt brott mot lagen om brandfarliga och explosiva varor, grovt brott gällande sprängningen av polishuset i Helsingborg 2017. Om vår matematik och våra beräkningar stämmer, så eftersom man oftast avtjänar 2/3 av sitt fängelsestraff, så kan Sami Skitz tidigast komma ut från fängelse år 2033. Alltså om 11 år. Men vi kan inte lagen tillräckligt bra för att garantera att detta är 100% fakta, då straff ibland bakas in i andra fängelsestraff man har fått. Det återstår att se om Adolfsbergsnätverket fortsätter sin dominans i Helsingborg eller om det görs något försök till maktskifte.